Um, jättevälkommen hit. Tack så mycket. Uh, och jag måste säga jag är så glad att jag har fått, fått hit både Stina och Alexandra i år, för det är några av våra främsta kvinnliga företagare. Eller startup-grundare, jag säga. Um, och på det temat så vill jag säga att jag har fått lite cancellationer på uh, tjejfrukosten vansinnigt tidigt i morgon bitti. Så att, vill ni gå på det så ha haja mig efteråt så fixar vi det. Det är gratis dessutom. Trevligt och bra. Um, och Vi ska prata lite grann. Du var på FOAP tidigare, som ja. var en, en jättesuccé. Eh, benämndes mycket som Malmös bästa startup. Och Sen mm. lämnade du, hastigt och lustigt. Mm. Och bara sa, Vänta, vad händer där? Och nu är du på Newshubby. Berätta lite om Newshubby. För där har vi inte, vet vi inte. FOAP var ju bilddelning och mm. stockshots. Berätta lite om Newshubby. Newshubby är. är... Vi vill förenkla PR och presstidsskapandet. Det är ju jättemagiskt och svårt det här med pressreleaser, tycker alla. Alla vill nu ut, alla måste nu ut. Man vill gärna vara på TechCrunch eller New York Times eller vad det nu är. Och eh, det är så svårt och det är tidskrävande. Så alltså vi vill liksom göra det väldigt mycket enklare, eh, mindre tidskrävande och mycket billigare. Så det är mm. det vi gör. En, man kan säga en do-it-yourself-pressrelease-tjänst. Spännande. Mm. Och Alltså ett beslut att lämna en startup på uppgående som ändå upp var. Hur mognar det fram? Ja, alltså eh, så här är det. På, på, på så hade vi, vi hade enorma framgångar. Vi nådde ut väldigt bra. Det beror på vad man kallar framgångar, men vi nådde ut väldigt bra. Vi hade ett relativt stort team. Vi var väl 14 stycken tror jag när jag lämnade. Vi var två grundare. Och Vi hade en fantastiskt rolig resa. Det, var, alltså vi, det började med att vi satt hemma i soffan Hemma hos mig och skrev listor till journalister som vi ville kontakta när vi väl hade fått en utvecklare som hade byggt vårt system. Och sen skulle Vi lansera Och, mm. och vi höll på hur mycket som helst och gjorde allt själva från scratch. Skitkul resa, rent ut sagt. Men vi jobbade ihop då i två och ett halvt år. Och till slut så kom väl jag fram till att det var inte så bra. Det är inte alltid det funkar så jäkla bra som man vill att det ska funka. mellan människor och vi, Jag insåg att ska vi, ska vi göra en bra resa av detta, någon av oss, så måste en av oss eh, sluta. för att Det funkar inte bra längre. Vi vill inte ha in, jag vill inte ha in det här i väggarna. Eh, och det kan ju vara så. Nu har jag hört då i efterhand att det är ganska ofta det sker att man eh, faktiskt mellan grundare kan ha... Man har olika uppfattningar om vad företaget ska, hur man ska leda personal eller hur man ska ta in pengar och hur många procent den ska få. Allt! Mm. Och Fredrik Arnande sa faktiskt det här på morgonens första panel, just det här. Det är nog en av de vanligaste att en startup ja, fallerar eller krackelerar just att man har olika åsikter om hur man går i teamet. Det är nog så, ja. för det hade inte jag hört innan. Men nu när jag har liksom varit med om detta själv så har jag hört det ganska mycket. Och det är ju, tror jag, ett av de... Svåraste beslut jag har tagit faktiskt. För man gör ju inte det. Vi hade investerare, vi hade liksom privata investerare, vi hade VCS, vi hade. Jag hade signat kontrakt till 2015, men man slutade inte. Så att för mig var det liksom att säga: Nej, det kommer inte hända, vi måste lösa detta. Och det gjorde vi ju på ett sätt liksom genom eh, månaderna där. Men sen plötsligt en dag, så från ingenstans, så bara, det har förmodligen mognat någonstans i bakhuvudet, så kom jag på att det här är inte hållbart. Det är bättre att eh, både för folk skull. Som har blivit min bebis då. Mm. Det, gör, alltså det, det går inte att beskriva hur ont det gjorde i magen och hjärtat. Att lämna ett bolag som man har suttit så här med sen. Men, idén har liksom fötts. Det, det var en romantisk bild liksom ja. av det här. Men jag lämnade. Eh, det svåraste jag gjort tror jag faktiskt i hela mitt liv. Det var Enormt jobbigt. Eh, men jag är ändå inte eh, ledsen för att jag gjort det. Jag, faktiskt dagen efter jag hade bestämt mig så tänkte jag. Detta var så rätt. Mm. Det var så himla rätt. Så att även om det var tufft och, och vi hade en enormt bra eh, vad ska man kalla det? uppgörelse med styrelseordförande och våra investerare. För att jag ville lämna snyggt. Och de fattade också grejen. Så att vi gjorde det alla på ett snyggt sätt. Och det kändes faktiskt jättebra. Så. Jag tycker att det finns en, en framgångsmyt i startup-världen. Att det ser så lätt upp. Jag tycker ett av mina favoritexempel så är det ju Mailbox. Den här mailappen som kom ut i Alfa. Den fick sådär galet mycket alfa signups det var kö, det var, ja, allting var fantastiskt. Alla ville ha den här och sen bara dundrade det ner precis när de hade släppt signupsen, att eh, Dropbox köp, köper den för 100 miljoner. Och då får man storyn, bygger app då, låter lite grann så här över en helg eller kanske några månader mm. och sen kommer Dropbox och köper den för 100 miljoner. Sen får man ju höra att ja, men de hade ju hållit på att bygga den där i tre år. Och dessutom hade teamet hållit på i 9, mellan 9 till 15 år med e-mail innan dess. Så att den här framgångsstoryn var ju kanske inte så bra som den lät till en Nej, början. Precis. Jag Tror att det finns ett problem med när man just då som du möter verkligheten att oj, det var inte så mm, jag tror, enkelt? Först och främst så tror jag att man, man tror ju ofta att liksom, ja, men Instagram föddes över en natt. De fick 100 000 användare på en vecka. Men det var inte första veckan liksom. Utan det är som du säger, det har ju skett ganska mycket innan. Mm. Och oftast är det väldigt duktiga entreprenörer bakom. Så att det är väl en sak, att det går inte så fort. Och oftast blir det inte rätt första gången. Ofta har de här entreprenörerna gjort hundra, eller i alla fall tre grejer innan. Det är väl en sak. En annan sak är väl att eh, under resans gång, så ofta kommer ju folk att gratulera oss ibland så här, när, när det var ja, men kanske en dagens medieartikel. Och för oss var ju det. Alltså, det var ju ingenting. Vi behövde pengar. Vi behövde allt annat än liksom, en dagens medieartikel. Det var ett. Vi fokuserade inte på Sverige. Så. Eh, och det var liksom inte det som var den stora grejen. Men så fort vi hade varit där eller i någon sån här resumé eller någonting då kom folk här hemma och bara Wow, grattis! Är du miljonär? Alltså verkligen så här. Och, och då tyckte folk här att vi var framgångsrika. medan man går och kämpar ihjäl sig för att kunna betala ut löner till, till sina kollegor. Mm. För att Det är ju inte så himla lätt som det ser ut. alltid. Och Även om man då har nått framgång så är det ju skittufft varje dag, hela tiden. Mm. Och jag tror inte att den, Det slutar ju aldrig förrän du slutar eller säljer. Det är ju aldrig... Det blir aldrig så här: en dans på rosor om Det är det man vill ha. Utan det är en kampa idag. Vilket är roligt. Det är det man, man vi diskussionen om palmer, beach, mm. stolar ligger långt bortom. ja men jag tror det så man ska ha, sen, ska man ju, sen gillar jag den här kampen för att det är ju upp och ner. Så man ska, men gillar man det så är det ju kul. Men man ska ju inte tänka så här: att, nu kör vi stenhårt i ett år, sen når vi dit och då, då kan vi glida. För det gör man ju inte. Det gör man inte förrän man slutar eller säljer, eller vad man nu gör. Men gillar man den grejen så är det en del av det det är en del av det som är väldigt roligt men när man just är nere på botten där och har svårt med pengar eller annat då är det ju skittufft och, och ditt beslut att efter när du bestämde dig att lämna FOAP att inte jag menar, du gjorde ju inte en miljon mångmiljon exit Nej. Eh, och kunde då ligga på beachen med jotter och sådär eh, det är väl rätt få svenska startup grundare som gör det men då hade ju du ett val någonstans mm. Hur valde du där? Varför val du valde du att gå in på en startup till? Ja, det kom liksom av en eh, händelse. eller Det var inte alls så att jag tänkte det från början. för början var jag helt blank. Vad ska jag göra nu? Eh, och så råkade det bli så att bolag bad mig hjälpa dem att nå ut just. För det hade vi gjort väldigt bra. Och det är det jag kan väldigt bra. Och då hjälpte jag dem. Och jag är inte alls sugen på att hålla på och konsulta. Så då tänkte jag tidigt att det här ska jag inte göra. Jag bara hjälper dem för att de behöver hjälp. Och det är bra liksom. Då, och Då föddes den här idén fram just att eh, det saknas någonting. Man just ska de här. De har ju liksom hosting och plattform för pressreleaser. Men det finns ingen som hjälper till att skapa innehållet. Och det orkar inte folk göra, och det är för dyrt och tidskrävande och så. Så då föddes den idén fram, och då kände jag att det här måste jag göra. När det bara kommer på riktigt från hjärtat att det här saknas, det här behöver vi. Och det här är någonting som verkligen löser ett problem på riktigt. Så då stötte jag på det liksom lite bara sådär, och då kom jag på att då. Kör vi väl igen? Kör vi igen. <laughs> ja, så, då, så blev det så. Och så pratade jag prata med en investerare som har kontaktat med mig. För han frågade varför du slutar på PO. så började vi snacka. Han bara, men fan, det här är bra. Jag, jag är på. Så möttes vi. Och så, så... så livet är, sådär enkelt, ja, är så där enkelt. Ja, det var en lyckoträff. <laughs> Annars, men men ja. vad säger du då? När, när, för att lite, återknyta dig tidigare. När man verkligen är nere i den här jobbiga dalen. och Mm. Lönerna ska betalas med pengar man kanske inte har och ingenting funkar och allting skiter sig och, och inte tappa sugen där. Ja, det är ju, jag brukar tänka så här att det, är, det kommer alltid vara typ som en hinderbana, det kommer vara hinder på vägen, det vet jag innan jag börjar och um, jag måste hoppa över dem. Och har jag bestämt för det innan så vet jag okej, okay, det här är bara ett av de här hindren som jag skulle nå fram till. Det ska över, Jag ska vidare, jag kommer ändå komma i mål till slut. Jag har x antal hinder som ska över. Men när man är i det här. Till exempel pengar. Vi hade på Fope en gång. Så, det var ju när vi var då relativt stora i slutet. Innan jag slutade. Vi var kanske 12 eller 14 personer. Och då är det inte lika lätt att säga. Vet du, kan du inte ta din lön om en vecka istället. När vi förhoppningsvis har fått in pengar. Det är lättare när man var kanske 4-5 stycken. Det här core teamet. Eh, och det var ju skitjobbigt och jag kommer att jag och David gick där vi kommer skratta det här en dag vi kommer skratta åt det här en dag. men vi var väldigt, väldigt sammanbitna hade möte med alla att kan ni vänta lite grann för vi hade pengar på väg in men det vet man ju inte förrän pengarna är på kontot det spelar ingen roll att de har sagt ja, ja, ja och signat när pengarna är på kontot det är då vi har dem så det var skitjobbigt vi lånade lite från min mamma lite från en kompis lite från den folk gick ner i lön eller inte gick ner i lön men de delade, delade och sådär. men sen var det ju någon som bara mm, så kan man inte göra så vi bara, okay, okay, okay. För då var vi lite för Kanske lite för eh, stora För att eh, ha det här eh, Riktiga kärleken från alla Så det var skittufft Och det var ju bara Då gjorde vi just det som Johan sa innan då, Vi fokuserade liksom bara på det I några veckor Det är väldigt jobbigt för man har väldigt svårt att se fram När man är inne i det här Det är väldigt svårt att liksom, vara kreativ Och komma på fan nu kör vi det här För man är ganska desperat Precis som man kan bli då om man söker pengar Och bara in i det men det ska man ju inte göra. Man ska ju helst äh, hålla uppe bolaget under tiden. Men det är, det är skitsvårt. Man blir väl lite sämre på det just då, skulle jag säga. <går> Faktiskt. Och vi har också gjort felrekryteringar. Ja. Det är också en sån grej som tar... man inte egentligen får ha råd att göra. Nej, och det tar enorm mm. energi. Det är liksom människor, det tar jättemycket energi. Både innan man tar beslutet att det här blir inget bra, vi måste avsluta äh, anställningen. Det går det oftast några veckor, men inte så lång tid kan det inte gå. för pengarna... Rinner och, och rinner iväg, vägen. Ja. Så att, eh, det har vi gjort. Och det är klart, då och så avslutar man en anställning. Och då blir alla andra i teamet livrädda vid det här. För tyranner, varför liksom bara kickar dem ut för så ser det ut. Eh, då måste man få dem på banan så att liksom eh, man kör vidare. Så lite så här, kunnighet i psykologi är mycket väl? Nej, äh, det är skitbra. <laughs> det är skitbra, verkligen. Kunnighet i psykologi och... Eh, och den här Medvetenheten om att där är X antal hinder. Mm. det kommer komma hinder, mm. det kommer att vara skitjobbigt. Då, och har man bara det, för Mig hjälper det i alla fall. att Jag vet ju att jag ska över. De här. Lika Bra, nu kommer det ett hinder, skitbra. Då har jag ett över. Ett som är liksom. mm. eh, både du och jag tillhör ju den här uh, udda skaran som är en som stående med barn och driver startups. Mm. Den är rätt liten, den triben, tror jag. <laughs> i alla fall här i Sverige. Ja. Eh, hur får du det att funka? Ja, det är... Eh, vad ska man säga? Som jag sa innan... Att, att starta ett bolag är ju inte så här... Åh, nu kör vi ett år, så bara, kör vi stenhårt, och sen är det klart. Så att, Jag tror att eh, man måste ta i beaktning att livet kommer emellan. Det måste med. På, något sätt. Eh, och på fem, tio år, eller hur länge man nu har ett bolag så, så händer det grejer, det kan ju vara både skilsmässor Det kan vara, du ingår i förhållande Du skaffar barn och hej och håll, allt där. Och jag hade barn när jag startade Jag skulle säga att Det är, det går jättebra För att jag har, jag älskar det jag gör Det är min hobby, jag sitter väldigt mycket På helger, kvällar, mina barn ser mig I och sig ganska mycket med en dator Men de ser mig också, tröstar jag mig med Som en väldigt kreativ person min son är jättestolt över mig som jag har en egen app som han sade upp för. När vi fick in investering från Industrifonden på 7 miljoner kronor så sa han: Det mamma har en app som hon har sålt för 7 miljoner kronor. Så, han, så lite grann, även om jag har dåligt samvete, så känner jag också att jag är en bra förebild för de ser ju att det händer grejer. och så Men det är klart, ibland så är det ju shitufft när, liksom, när man ringer om sjukt barn när vi ska ha styrelsemöte. Det, det, det går inte. Det funkar inte. Då får man sätta in honom i något rum bredvid med en Ipad på en soffa. Eller någonting. Så det är klart. eller någonting. Ibland så får jag dåligt samvete. Samtidigt så älskar jag det jag. jag skulle inte kunna tänka mig någonting annat. Det är ett jäkla pussel, såklart. Men det är det ju vad man än jobbar. tänker jag. jag. Tror att startupbranschen har ett, ett litet perceptionsproblem? Att... att Rollmodellen är lite 23-årig Mark Zuckerberg. Så Johan faller ju helt utanför den normen. <laughs> att, att, att det är lite grann det man ser framför sig i boxen entreprenör eller startup-kunder åtminstone. Ja, man ser det framför sig. Mm. Liksom med pizza, Red Bull och mm. i Crunchtime och sådär. Mm. Eh, absolut. Eh, däremot så ser jag ingen. Eh, jag ser ingen eh, det är ingen nackdel för mig att inte jag ingår i den. Det ser jag inte. Men det är klart att man ser ju den. Eh, det är väl typ, typ personen så att säga. Men som, som sagt, jag tror ändå även om man är 23 och har ett mycket enklare liv man har en ryggsäck som man kan flytta till San Francisco imorgon om man vill. Det är lite tyngre för mig. Så tror jag ändå att man det, det handlar om hållbarhet. Man ska ju hålla, det inte bara ett år. utan det, det är inte bara en grej man startar som ska köra stenhårt ett år. Utan det är ju liksom en ganska långsiktig grej. Ofta så blir det, om man kör vidare så blir det ju fem, tio år, vad vet jag. Och då kommer livet emellan på något sätt. Så att för mig har det aldrig varit någon nackdel. Sen är det klart, jag kan ju vara avundsjuk på det här som jag sa med ryggsäcken och dra hur som helst. Det hade varit varit supersmidigt. Men annars så tycker jag det funkar jättebra. Jag tror väl personligen också att man kanske blir mer effektiv ja. på den tiden man har. Det är mindre, mindre pingis och redbull. Ja, ja. Alltså det är så här. En arbetsdag, om jag, om jag ska hämta barnen då. Det är inte alltid jag gör det, för det gör jag ju pappan också ibland. Då är jag så sjukt effektiv från att jag kommer på morgonen så vet jag att det är liksom ingen kaffe, ingen, inget snack. Vi bara kör stenhårt. De dagar då jag inte ska hämta så går jag omkring liksom och har massa av tid. Jag går omkring och är social och trevlig för jag vet att jag kan gå hem när jag vill. Jag är ett helt annat ineffektivt, kanske lite trevligare också från andra <laughs> sätt men men jag är inte lika effektiv utan man gör ju ungefär samma saker fast på utspritt på längre tid tror jag. Eh, vad är ditt bästa tips till nya entreprenörer, de som kanske sitter här och vill starta nu eller precis har startat. Ja, en grej som jag precis sa till Linda här borta var att det är inte alltid man måste ibland vissa grejer kan man göra utan att ofta fastnar man liksom att man måste ha tekniken på plats innan man börjar eh, sälja eller vad det är nu man ska göra. Vissa grejer går att starta direkt. Man kanske inte behöver tekniken direkt. Det är en grej. Den andra grejen är, eh, men det jag sa, tänk som en hinderbana för man ska gå igenom många svårigheter. Och tänker man det som det, så blir man bara glad när hindren kommer för då har man någon bakom sig. Och eh, ser det som en långsiktig, för man, ska ha, man måste ju ha 150% engagemang hela vägen, det är inget annat jobb som kräver så här mycket engagemang och kärlek. Jag brukar se det som en relation ibland, för det är verkligen, måste ju verkligen ha det väldigt nära hjärtat du måste ha ditt företag väldigt kärt. Eh, så 150% engagemang och se det som en långsiktig grej. Och därför ska man satsa på någonting som verkligen känns roligt att göra. Ingenting som, wow jag gör en exit om tre år. Utan någonting som känns riktigt kul att göra. Det är det. tycker jag var ett fantastiskt slutord. Vi ger Alexandra en applåd för att hon kom Tack. hit.